välkomna till Lävsumkanalen, det är Simon här och med mig... Nej, men, gud, jag har kört så mycket terrarier nu så att det är helt sjukt. I alla fall. En ny episod av min moddade serie på gång här. Och jag har inte gjort så mycket sen senaste episoden, jag fick lite mer metallum. Nu vänta, nu... Ja, nu har jag slut på seeds. Vi har en hel del sånt där nu så det är bra. Jag tänker inte göra någonting med det än. Jag håller på att fixa vänta, här är mer metallum. Här får jag på att fixa. Okej. Jag kan stoppa in dem där. Jag kan trycka ner den här hit så börjar den fylla på perfekt. Men idag tänkte jag faktiskt vi har en gold banded greatwood wand. Det här funkar inte längre. Den håller bara 50. Jag gjorde den till, fyllde upp den. Jag fyllde inte upp den här på grund av att när jag klickar på den med saker så blir den skapar någon sån här ljusgrej och då förlorar jag viss. Så jag gjorde en helt ny och fyllde upp den istället för att fylla upp den där. Den där får jag crafta eller någonting med, jag vet inte. Vi kan ta en sån där. Vi måste ha, det var inte så yxa, men vi måste skapa en ny wand, en starkare wand. För jag har lite planer, så ni. Så en yxa, har jag ens det någonstans? Där har jag en yxa, perfekt. Då ska vi ut i skogen och hugga ner silverwood. Och det är mitt i natten. Toppen. Det här är farligt. Så fort jag börjar spela in så är det någonting som händer utanför. Just nu, ja, nu om ni inte hörde det så kan jag vara glada. Men det var en bil. Oh shit. Han sköt mig. Ska vi se här. Alltså först ser jag ett silverwood tree, vinner. Där, jag ser det. Perfekt. Jag behöver bara, egentligen behöver bara en. Men jag ska i och för sig, jag ska göra massa ordo också. Så jag behöver lite till. Vänta, har jag? Funkar? Oh yes. Nu, ingenting får döda mig nu bara. Det vore jobbigt. Ingenting. Ett skelett kanske kryper på mig nu. Nej, han vänder sig. Om du kollar på minimappen. Oh yes, sweet. Det är liksom allt jag behöver, ever. Inga saplings. Saplings skulle vara jättebra. Nej, okej. Jag tar dem här också, annars blir det så fult. Åh oh, nej. Märkliga visshroom. Åh oh, gud. Åh oh, shit. Jag tar en sån här också, för det finns en sak man kan göra. Med dem. En sån här Eternal Bloom. Jag vet inte riktigt vad den gör, men varför inte skapa den? För jag tänkte, det finns, nu ska jag ska göra i stort sett allt som Thaumcraft har att erbjuda. Så då är den en del av det, så varför inte skapa den också? Det är bra. Vad tycker ni? Är det någonting mod, något mod jag behöver lägga till? För det kan jag fortfarande lägga till mods. Och nu är jag här borta. Jag ska fånga en node. Det är det planen är. Att fånga en node. Oh shit, såg ni det där? Det var med kristaller under i alla fall. Världen laddade inte. Jag har ganska mycket. Jag vill ha ordo. Och den här ger en ordo. Så jag funderar på att om jag bränner hela den där, en hel stack. Jag behöver bara en silverord för att crafta staven. Ni kan kolla här. En silverord. Och sen behöver man alla de där och allt det där. Och där behöver man ordo. Och jag har inte air. Jag måste skaffa allt. Nu har jag i alla fall ordo. Nu behöver jag air. Finns det... Oh, gud. Har jag ingenting på air? Undrar jag. Man kan göra så här. Jag har gjort ett nytt rum också. Här. Jag har inte satt någonting i det än, men jag har en plan för det här rummet och ni ska få se, det kommer bli ganska coolt. Jag tror ni kommer älska det. Helt insane faktiskt. Men det är därför, det är också en anledning till jag vill ha node. Jag ska fixa det här rummet. Men jag tänkte, nu har jag gjort ganska mycket off camera, så nu ska ni få se resten av vad jag ska göra. Grayson, ja. Åh oh, nej. Det där var inte så bra. Okej, okay. Okej.
De är inte farliga, men det känns som att de är farliga för att de är så jävla fula. Eller vad säger jag? Jag läskiga, aktiga. Okej, bra, den där har. Hur mycket får jag? Den är 41. Ja, okej, visst, det tycker jag. Och den här är ju härba igen. Och jag har ju så mycket härba som helst. För därför jag sa tidigare att jag gud, inte härba. Kan ta det här idag. Har jag några jars? Perfekt. Så. Ja, här ska också i. Och där ska arbor i. Nu börjar de tömmas. Yes. Kan man kanske labla dem också. Så. Här lägger jag också. Vad är det sån här? Åh, oh, gud. Ja, ja. Oh shit, det där kommer ta en tag. Ja, 64 vackos. Prima. Nu har vi en hel del sånt. Metallum, 64 metallum. Har vi någon metallum på ställe? Tror inte det. Får han en ny plats då? Perfa. Okej, Praecantatio, nästa seg. Nej, Perditio heter det. Ska se om jag kan hitta den då. Den borde, ja, cobblestone och sand. Nu händer det grejer. Yes! Cobblestone går perfekt. Har typ inget. Kan bara bränna 16 stycken, det var lite klent. Har ni kol? Nej, kan inte. Tack så mycket. Tar vi 16 till då. Så. Borde det bli, har inte jag massa. Vad gjorde jag av min cobblestone? Eller har den uppenbarligen inte i de här kistorna? Ja, titta. Okej. Okay. Och den där är full redan av arbor. Gud. Arbor vill jag inte ens ha. Det här kommer jag aldrig använda. Men jag antar att jag behöver ge den lite mer. Där har vi ännu mer. Åh, oh, gud. Ja, de byter plats nu. Ja, det där är det jobbigaste som kan hända. Nu så. Men jag får en hel del ordo, vilket är helt sjukt bra. Den där får ingen mer. Då kan den plånkas dit istället, för här finns det. Yes. Och en liten lapp som man vet vad det är. Så. Oj. Ja. då har vi alltså Praecantatio här. Nej. Åh gud, jag ser fel hela tiden. Åh gud, det är inte Terra. Terra vill jag inte ha. Terra vill jag visst ha. Det här är skitbra. Kommer jag få nu? Är det redan slut? Sådär kanske. Just, jag hittade ingen mer sten. Jäklar. Den är ju bara Terra, det vill jag inte ha. Ja, jag har ju lite till, men. Vad la jag? Alltså, när jag haggade ner det här, då fick jag hur mycket sten. Ah, vänta, jag tror jag la dem i. När jag konverterar den, har jag. Sånt i livet. Det här räcker väl för nuet. Den här har alla labels. Yes. Inte klar. Är det här klart? Det är klart. Det var inte mycket ord, mycket aer jag fick. Vänta. Ja, oh, de bytte plats. Inte konstigt. Så där. Nu borde det funka rätt bättre. Så ja, mycket bättre. Jag rekommenderar att du gör något form av sånt här. Det här är ganska overkill med 6 stycken, men jag behövde det för symmetrin. Och det ska se lite pampigt ut, det är fint tycker jag. Okej. Okay. Nu kommer jag behöva sätta upp de här då. Kan jag ta ner några stycken. Sådär. Sen behöver jag Ordo. Ja, den här är inte klar än så. Men den där är full. Åh, oh, gud. Vad finns i den här? Arbor, ja. Mer arbor. Jag kommer nog få. Vad var det? Jag la in stack. Då kommer jag få 3 stycken jars med fucking arbor. Vem vill ha det? Jag tycker det. Okej. Okay. Jag får fortsätta kämpa. Ja, vänta, den är klar. Så då kan jag byta de här bara. Och så kommer den bli färdig. Nej, oj, jag gjorde fel. Så
och sen så 64 64, och där uppe fanns det mer. Så tar jag de här två, går hit och så sätter jag ner dem bredvid. Så då har vi 3 av 7, tror jag det var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, 7. Vatten har jag inte skaffat heller. Vad är vatten en bra? Där har vi vatten på en gång. Kaktus har jag ju. Ja, fast det... Jo. Kaktus är jättebra. Jag kan konvertera det. Nu är det dag ute också. Gud vad fint. Anledningen till att jag flyttade hela Stormcraft-basen hit, för att det här, det ser ju, det tar hur mycket plats som helst, och så mycket plats har vi inte. Så plantera tillbaks, och sen kan vi ha mer herba. Gud, hatar att det finns så mycket herba. Jag får nog kristallisera allting. Slipper fylla upp en jar med det. Hur mycket har den här gjort nu då? Jo, visst. Den har varit på ett tag, men ja, titta. Jag kommer nog vilja ha mycket, 8, det var mycket. 64 vill jag ha. Så kom igen. Yes, där har vi det. Jo, jag får nog kristallisera härban här, för jag, annars blir det 3 stycken jars med härban. Jag har redan 3 stycken jars plus lite till, eftersom det sitter nog fast någonting i maskinen. Ja, där till exempel. Då kan vi ta, är den här klar? Yes. Burn. Eftersom det är 4 till. Åh, jag har fullt inventory. Gud. Bort med det här. Så. Där. Kol inne där. Och sen, oh shit, tack så mycket. Och er två behöver jag ju, så... Där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 till. Vatten och eld. Eld har jag hur mycket som helst av. Sweet. Nu är det bara vattnet kvar då, som jag håller på med att fixa nu, va? Right. Yes. Kör på en gång då. Åh, gud vad mycket den håller på med. Så. Ja, oh, där kommer vi mycket. Finns det, där finns det sånt. Kan börja kristallisera då. Ska se om jag kan. Sådär. Kolla, det är helt fantastiskt. Det kommer ta en jäkla lång tid alltså, men... Tror den kommer kunna hantera det. Ja, nu måste de där bytas på plats. Det är nog det jobbigaste. Jag kommer inte ihåg. Så, och sen där uppe den. Oops, nej, jag är tillbaka sen, please. Aj. Ja, sådär. Knepigt. Terra, har jag kvar Terra? Ja, då kan jag ju fylla på. Visste inte att jag fick Terra från det där, eller hade jag det kvar i rören redan? Jag tog upp den där. Nej. Så där. Får jag Terra från det här? Nej, det får jag inte, då kan jag ta bort den. Då var det kvar i rören. Sweet. Ska vi se, ja, den där håller på och kämpar. Och nu är det 2, 32, 32, 7. Där börjar den igen. Aj. Kan börja kristallisera här också. Och här också. Så där. Den här får gå ett tag. Därför jag har så många förresten. Det var skitsmart det. Åh gud, nu är jag sönder den igen. Så. Åh gud. Varför gör den så där mot mig?
Tre. Det borde vara slut. Åh, oh, jäklar, det är inte alls slut. Hur mycket skulle jag ha egentligen? Jag har ju en hel freaking jar med sånt här nu. Har jag redan det här borta också? Ja, det har jag. Potens jag inte så mycket av. Vatten. Den var inte riktigt klar. Vatten där uppe. Jag håller på att kämpa, det här kommer ta en evighet. Men hallå? Hur mycket... Vänta. En stack om vi tre, det är tre stacks. Oh jäklar, det här kommer ta en evighet. Den här får bygga upp nu för att annars kommer du inte få. Nu har den där fått en sån där också. Åh oh, herregud. Ja. Den får kämpa med det. Nej. Skulle vänt på det. Jaha, gud. Jag når det inte. Så. Och där är jag. Nu. Jobbar allihopa. Vänta, vad tog min... Oh shit, just det. Här borta la jag den. Fast jag tänker ha kvar den där nu. Nu får den sitta och tugga, eller nej. Jag byter ut den mot den andra. Jag hade en annan här va? Ja. Så. Nu har vi allting. Nu är det här en vanlig dag i Simons liv. Och där. Och nu behöver vi en av alla såna här då. Earth. Eld. Vatten. Luft. Och min thumb om en amerikan. Ska vi se. Jord, vatten. Jord, vatten. Nej. Eld, luft. Eld. Luft. Balanserad svartvit. Så balanserad svart. Nej. Se, har vi nog balanserade? Ja, det har vi, titta. Svart. Och den där hade jag inte mycket av. Balanserad svart. Och sen blir det ojämnt. Men det är lugnt. Det är helt lugnt. Oh shit. Ja, den där vill jag inte använda för den funkar inte nog bra. Så. Okej. Vänta. Hur har du förlorat en massa? Hur har du förlorat en massa? Jag har inte an har jag använt den här till någonting? Har jag? Rune kill plus 10, holy shit. Okej, okay. Ingenting har ploppat av än. Men den där gör någonting konstigt. Balanserad, där åker in. Den där åker in. Den också. Den. Perfekt. Det här är ganska coolt. Ganska riktigt coolt faktiskt. Och så entropi kör den till slutet. Och så blir det. Yes. Okej. Okay. Sweet. Jag har ingen som. Ja, det där var ju onödigt sådär sort att använda. Den kan jag köra. Så. Men då behöver jag en. Behöver inte mitt research table i och för sig. Så jag behöver bara göra en. Jag kan lägga i er där så jag slipper säga det. Vad vill jag ha den här någonstans? Inne här? Möjligen? Nej, inte där. Ja, kom igen. Tack. Där. Så. Där har vi den. Ja, då ska den in där. Och vad är mitt Thaumino-mekan?
Nu ska jag... Ja. Såna här lär jag ha. Thaumi nuggets. Kräver lite grann. Och sen Salis. 6 stycken Salis Mundus. Har jag mycket? Har jag någon Salis Mundus? Och det känns som att jag gjorde ett par Salis förut. Men nu ser jag inte dem. Eller så har jag inte dem helt enkelt. Aj, aj, aj. Okej, jag är blind eller någonting. Vänta. Salis. Så. Nej, inte där. Inte där. Ah, här har vi Salis. Perfekt. Jag är så duktig. Bort med dig. Thaumium är på andra sidan. Det tvivlar jag på att... Ah, en Thaumium. Skönt. Fast jag behöver en till, tror jag. Yes, det behöver jag en till. Och då behövde Magic. Åh, oh, vänta, nu kan vi göra så här också. Magic och metall. Så, så. Vad var katalysten? Aj, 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 det glömde jag bort. Nej, okej. Okay. Metall också där, så den här behöver jag inte ha här. Kan du få åka tillbaka dit? Men jag behöver metall och jag har metall, så. Nu kommer den använda allt. Jag behöver bara en egentligen. Så gör den där, tack. Så där, ja. Ser ni vad bra det går? Nu slipper en massa waste-produkter och sånt där som kommer förstöra. Nu behöver jag äta. Och de där tuffar på. Har jag inte. Vatten. Åh, det är två, det är två, det är två. Herregud. Åh, den är full. Åh, ja, den får kämpa. Den kommer ta lång tid innan den är klar. Åh, jag borde lämna tillbaka den där. Så. Vad var vi? Salis. Åh, nej. Borde lägga in allt det här. Onödiga. Jag kan lägga in den också. Åh, den där. Squid. Och papper och den där. Behöver jag inte riktigt det längre. Och nu. Ja, ah, just det. Det kostade ju det där. Då vill jag nog inte använda min den där. Då tar jag den här lite sämre istället. Och kom igen. Tack. Tar jag dig. Och gör sådär. En, två. Och nu ska vi nog tillbaks hit. Faktiskt. Vad behövde du? Hoppas ingenting avancerat. Ja, det där vill jag inte. Ah, aura och potentia. Jag har potentia. Hur mycket sånt har jag? Jag ska skaffa det. Det är inte så svårt. 12. Ah, inte tillräckligt. Den här kan jag nog använda. Kol har ju potentia. Jag antar att jag kan bränna lite sånt. Nej, jag lär gå och skaffa kol istället. Ta en kol. I min lilla manik här uppe. Och då vill jag offra någonting. Kan jag offra en diamond, tror jag. Då får jag väl kanske 16 stycken, eller hur blir det? Nej, jag får mer än 16. Det är så mycket, så lite kan det inte vara. Oj! Nej, men titta. Så här mycket behöver jag inte. Ja, det här löser sig själv lite grann. Vi tar, ska nog ha 32 bara. Och så vill du gå och tuffa på kol istället. För kol är ganska bra. För den har ganska mycket, hyfsat mycket, medelmycket, sån EMC. Så den kan så kämpa där. Blir inte alls för mycket, blir inte för lite heller. Vad skulle jag göra med allt kol? Jag bränner det, of course. Tror jag att jag bränner det här. Ja, tusen, det var tomt. Ja, vänta, det är dit. Där ska den brännas. Så. Nu tror jag bränner klart det här. Sen kommer jag, återkommer jag. Okej, tillbaks. Det här får duga. 64 stycken. Här elden. Det kommer mer, men jag kan ta det sen. Då börjar vi placera ut dem här. Åh, vi behövde den här auran. Den har inte jag skannat så mycket, tror jag. Aj då. Okej. Har vi något sånt då? Alltså, det ser mörkt ut.
Nej, här. Alena OS, det behöver vi ju i och för sig. Vi har mest av den. Nej, den här har vi mest av. Den här var konstig, den vill inte ens ha. Ja, vi kör den där. Men behöver nog lite mer, så jag borde kanske ta en till. År och då. Ja, varför inte? Åh, oh, vänta, fel rum. Nu alla de här på. Håller på att köra. Jag har redan fått 57 stycken. Åh, jävligt. Ja. Alienavis. Vänta, har jag ens lagt en label på den här? Nej, det har jag inte. Men inte potentien. Jo, potentien har label. Sweet. Där på dig. Så, det är lite komplicerade grejer det här. Nu ska vi se. Ja. Kan vi slänga in dig också. Ska se. 16. 17, ja. Ser bra ut sådär. Nu kommer den här byta ut mot den andra. Nej. Den kör ändå den. Skönt. Det kanske är slut. Nej, det är inte alls slut. Den här är definitivt klar. Har jag någon mer Alien AIS? Ja. Men ingenting jag kan fylla på. Då gör vi så. Och den där jäkla arbor. En till arbor. Åh, herregud. Vad har jag lagt alla mina arbor någonstans där borta? Aj, aj. Så, tack så mycket. Mm. Där uppe är du. Alien AIS, du var klar. Så. Du är klar. Allt är klart. Skönt, så mycket. Jag hoppas jag inte behövde mer än det där. Vi kan kolla. Gjorde jag bara en? Eller var jag la den andra någonstans? Ja, den ligger där. Okej. Okay. Nej. Här. 6 stycken, alltså 12 och 24. Ja. Perfekt. Då kör vi på en gång då. Så, så. Så, så. Där ja. Här borde gå någorlunda bekvämt. Ja. Det gick snabbt och smidigt, snabbt och smidigt. Ät upp allting utan att spotta ut, tack. Ja. Första klar. Charged. Inert. Så vi gör om inerta till charge helt enkelt. Eftersom jag har så mycket kristaller där under. Så borde den aldrig, eller ja, den kommer kanske möjligtvis. Men det kommer ju kanske ske några förluster i items någon gång då och då, men den här ska ju vara moderate, så det är inte så farligt. Och jäklar, den är till redan. Okej, okay, sådär. Och nu ska vi alltså kunna crafta våran lilla nya wand här. Oh yeah. Ah nej. Eier och terra behöver jag. Sen behöver jag på mig kläderna också. Mina specialkläder. Har inga mer kläder. Hallå. Här har vi bara bootsen och leggings. Och min armor. Aj då. Är jag blind igen? Jag tror jag är blind. Jag tror inte jag är blind. Jag tror jag inte har den helt enkelt. Två procent. Bubbles. Fortfarande inte tillräckligt för att, alltså jag har ju 50, men alltså den kräver ju 52, det har jag inte. Okej. Okay. Den här ger ju inte discount. Aj då. Vad är mina andra? Åh, oh, nej. Vet ni vad, jag kommer tillbaka när jag fixat
ett par nya goggles of revealing, för de gav också discount. Och sen skaffade jag en ny tunika. Alltså, tröja. ja, kommer här tillbaks. Okej, okay, tillbaks. Nu springer jag inte lika snabbt. Oops, springer jag inte lika snabbt längre för mina boots. Så det var kändes jättekonstigt omkring i vanlig takt. Men jag vet, jag inte, hoppas det här funkar nu. Okej, okay, det funkar. Men jag behöver ändå ladda den. Så om jag slår på mina boots och sen sticker jag iväg till någon node. Så. Borde jag ha några nodes här utanför? Så jag borde kanske ha terra och air. Nej, det luktar air, yes. Var det allt? Okej, okay, bra. Terra? Nej. Oh shit. Oh shit. Den är också air. Har vi ingen terra här någonstans? Nej. Har vi ingen terra? What? Oh nej. Terra som är så vanligt. Eller hur? Terra ser... Oh, där borta, det ser ut som terra. Yes, okej. Okay. Tänkte väl, jag kände för mig att jag hade en terra någonstans. Jag behöver inte ha så mycket. Så sådär, tack så mycket. Det var allt. Jag kommer... Vi har liksom ett mål med allt det här. Jag ska först fixa en wand så jag kan ta en node. Alltså node in a jar, ni vet. Lägg in en jar, alltså en node i en jar. Och sen ska jag flytta den in hit. Och sen ska jag göra en kraftstation. Och sen ska jag börja med ett använda foci. Så när som jag har på den här, när kan jag skjuta ljusbollar. Lägga ner ljusbollar så börjar lysa. Tänkte komma in lite mer i ett sånt. Nu kommer den här drainas helt. Åh, men det var så värt det. Fast den är väl helt tom, ja, det är den. Jag behöver typ 100. Och den här har max 100 också. Capacity 100, ja. Precis. Så jag vill fylla ut den här helt. Sen kostar det typ 100 för att... Nu kan jag ju för sig byta kläder igen. Sen det kostar typ 100 för att det tar en node. Så jag får väl göra det, antar jag. Men jag tror att det här ändå är slutet på den här episoden. Så jag kanske gör det off camera, för det är ändå en ganska tråkig uppgift. Ni får gärna lämna lite feedback i kommentarerna. Säg vad ni tycker. Ska jag lägga till mod eller ska jag börja fighta som mot fiender? Eller mina lite kanske. Bygga ett storage room. nej då, men lämna gärna en like också. Så jag vet att ni tycker om det jag lägger ut. Så syns vi i nästa episode.